Hallå där, Switch är tillbaka med en ny video. Och det var länge sedan. Och den här videon tänkte jag bara öppna ett FPL-comeback. Bara för att Team of the Season är ute nu och det är BPL. Och jag hoppas att det går bra. Ska se här vad vi får. Hur mycket går han för? Ja, vänta, jag ska se hur mycket. Så jag gick precis in på Footbin. Och han går för 440 000. Och jag öppnar ett 50k-pack. Alltså det är helt sjukt. Det är den första timmen precis som jag öppnar ett så här pack man köper. Och så får jag Santi Cazorla. Alltså jag vet inte. Det är hur bra som helst. Yes! Ja, tack för att ni tittade på den här videon. Ses i nästa.